En överdriven styrka blir en svaghet. Lyssna noga på vad jag säger nu. Jag har förhoppningsvis läst om det här i skolan. Erik From var det som sa det. Jag älskar den pedagogiska idén. En överdriven styrka blir en svaghet. Alltså att tvivla på sig själv är sunt. Det gynnar din överlevnadsförmåga. Men tvivlar du för mycket kan du inte liksom vara beslutsfattare. Tvivlar du inte alls, då blir det som de amerikanska bankdirektörerna. De flög för nära solen, vingarna smälte och nerföll dem. En överdriven styrka blir en svaghet. Det är jättebra att vara verbal, utåtriktad, pratsam, social och trevlig. Men inte alltid. När jag kommer ut i arbetsgrupper ibland så är jag tvungen att prata med folk och säga, du, det kan finnas någon annan som har något att säga. Ja, men de gör ju det aldrig. Nej, de hinner inte. För du pratar hela tiden. På samma sätt med de här tysta, analytiska, inkännande, kloka människorna som inte nödvändigt hoppar in med hela amygdala som är känslocentret i varenda gruppsamtal. Men ibland behöver man ju prata med dem och säga, du, det skulle vara väldigt intressant att höra vad du tycker och tänker. Idag. De kommer ofta imorgon och säger, jag funderade på det där som vi pratade om igår. Och det är inget fel att vara efterklok. Men ibland skulle vi vilja att de sa det på plats. En överdriven styrka blir en svaghet. Alltså är en svaghet ingenting annat än en överdriven styrka. Lyssna på vad jag säger nu. Nej, det är inget fel på dig. Du överdriver bara en styrka. Du är väldigt livlig och pratsam och entreprenöriell skulle vi kalla det i ett UF-projekt. Men du överdriver din entreprenöriella förmåga, din entusiasm, din glädje. Du stör för många människor med det här. Men det är en sund grundig idé du har. Det är en sund grundkraft du har. Men lär dig att hantera dina krafter.